Tjena, tjena, Swedak här. Vet ni vad? I förra avsnittet var vi på utflykt i The Walking Dead och zombifierade en zombie, så att säga. Nu är vi tillbaka igen och de ställde i förra avsnittet frågan, är ni okej? Okay? Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and, well, yeah. Ja, we're okay. Där fick ni svaret, vi är okej. Okay. Good to hear it. Mm. Things back here. Quiet. Vart lugnt här, He won't survive any more stress. Ja, nej, men nu är det ju dags för nästa. Ja, precis. Det var det jag sa ju. Men nu har vi en yxa. Så att vi behöver ingen jäkla nyckel. Fan i dörren. Är den här någonstans? Vi behöver ingen nyckel längre. För att jag har en yxa. Tänk om någon av hans föräldrar är där nu. Väldigt, väldigt intressant. Tänk om någon av dem har liksom överlevt då. Och... måste jag dra ner på lite volymer här, känner jag. Jaha, vänta, vad hände? It was worth a shot. Keys it is, I guess. Jaja. Men... varför är hon med hela tiden här inne? Är det någonting som vi behöver prata med henne om? Synd, jag kunde väl vara lite yxan på henne. Everyone out there seem all right to you. Yeah, well, maybe not the sick guy. Yeah, we'll keep logiskt. There was that thing in the bathroom. It tried to get me. Ja. I know. You stopped it. Ja. Yeah, I did. Ja. Can you do that more? Well, I'm not gonna go looking for. Can I say yes, or can you do that more? Get the dangerous ones. I'm gonna try. Good. Okay, hold it finger. It's okay. Thanks for fixing it. Så lite så. Varför kan vi fråga dig igen? Keep looking around. Okay. Borde inte hon kunna bli liksom smittad av saker ändå? Jag vet inte. Men vi har ju i princip inte hittat någonting som kan hjälpa oss alls ändå. Vi har en yxa. Det har vi inte så jättemycket nytta av. Vi har inget batteri. Det är det enda som vi är liksom ute efter. Vi får väl gå ut igen och se. Eller i och för sig, det här ska ju vara... nu är han tillbaka ju, så att vi kan ju se om han... där är han. Vet någonting eller har någonting eller... How you doing, Glenn? How you doing? Back to the motor inn. How can it be that bad so fast? You know, when things are taken away, people do crazy shit. I guess, but that's not me. I'm not giving up, not for anything. Uh-huh. Good, man. Good. Good, man. Good. I guess you really wanted that gun. Seems like. Why didn't you tell Carly to just give it to her? It would have been a waste of a bullet. Jag hade ju en yxa. She was dead anyway. I'm not in the euthanasia business. Jag hade ju en yxa. She's a person. She's gone now anyway. Varför finns inte det som alternativ? Do you know the combination with the lock on the gate outside? Oh, var min telefon. Oh, you know. I thought I'd go stretch my legs. You're probably better off breaking it if you have to. Vad händer med texten? Det blir slow motion. What's your next move? I don't know. I mean, you guys seem okay. What about your family? Yeah, I forget it, man. Mm-hmm. That's your business. Forget about it. I hate feeling like I can't do anything. I know the feeling, man. Know the feeling, man. Yeah, can't man. Some rest. Know the feeling, man. Yeah, right. Okay, man. Okej, det var ingenting vi fick där. Då är det bara att gå ut ändå. Nu vet jag inte om jag kommer att fucka ut. Fucka saker mer än möjligt, men... vi har en yxa! Kolla, jag kan använda yxan här. Det här är nog det sämsta jag kan göra. Stoppa mig. Han stoppade inte mig. Va? Now to distract those things. Tyckte han det att det var bra? Kan vi ta den nu då? Shit. Det här är ingen bra idé. Det här är ingen bra idé. Vi kan inte stänga den.
Jag bara tar den. Och så stäng, stäng. Stäng, stäng, stäng. Var vill vi slänga dem? Vi vill slänga den. Did you guys try to get in? Nej! Weapons. I did, but it was too risky. Alltså, jag är så rädd att det är någon av dem som ska se att dörren är öppen. And what happened? Ja, varför kan vi inte hoppa över det vi har sett redan? Är det någonstans jag kan kasta stenen hitåt? Där. Jo, om fönstret går sönder så borde tv-apparaterna höras bättre. Kolla här. Alltså, de anfaller från 10 mil bort, men inte här. Överallt vi har varit så har de liksom... Så. Nice. Åh, tv-brus. Åh, jag är lite nervös för det här nu. Så, spring. Spring, sa jag. Be careful. Keep an eye on you. Mm, och så döda brossarna vi ändå håller på. Kom igen. Jag hatar när de drar ut på saker så här. Bud. I don't know what happened to mom and dad, but I know if you were there, you would have died for them. Mm. Yeah. Sätt och vis har han gjort det. Did you find them yet? Oh, give me a second. I got to do this now, man. Mm, bara gör det, bara gör det. Kom igen. Jag ser inte så ledsen ut. Pudunkadunk. Så. Du missade huvudet. Du missade hjärnan. Jag sa det. Klenis. Men... Ska vi hålla på länge? Sikta på huvudet. Kolla, alla andra har vi dödat med ett slag. Så, det var på tiden. Det var det sämsta. Jag vet inte om det där lilla hacket räcker dock. Vet jag inte. Det känns lite som att vi behöver... Mm. There we go. Hmm. Så. Men så, gå dit. Ja, ja, precis. Vände de sig om. Så de vände sig om när han ropade. Hur gör vi nu med att låsa här? Nu kan de ju ta sig in. Okej. Man, that was close. Yxan. Sätt den i dörren. Var inte så kinkig. It's the end of the world, liksom. Great. God, you're amazing. Nej, det är jag inte. Alltså, grejen är ju att nu är där ingenting som kan stoppa dem från att ta sig in hit. Kan vi... Oh, no. Oh, shit. Fuck! Hurry. Okej! Det där var inte bra. Hon har en skruvmejsel. Det kan vara bra att komma ihåg. Rätt tuff hårta också. Oj, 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 oj. Alltså, här kommer ju alla i hela staden. Vad är det för speciellt med henne? Alltså, varför följer de henne så? Okej, hur ser det ut nu? Oj. Come on, time to go. I'm gonna get the truck pulled up round back. Really fast. I gotta get my dad out of here. I don't plan on dilly-dallying. Shit. Honey, take duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Glenn, hade jag kunnat göra annorlunda? Var det något larm någon annanstans? Jag såg inget. Carly and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck. Do it.
That door's not locked anymore. Shit! You three, get on it! I'll get back as fast as I can! Stay away from the windows. Men vänta, vad ska jag... Jag kan inte göra någonting. Eli, we don't make it through this. You should know that I think you're a great guy. Thanks, Doug. If we don't make it through this, you should know. Vad kan jag göra? Där. Så. I should know what? Huh? You said I should know. Oh! Are you sure? Oh, shit! What? Oh, shit! Ooh. Okay, then. Shit, something to stick in between the handle. Something real strong, okay? Okay. Ska jag vara hon nu? Nej. Kom igen! Ska jag försöka hålla detta själv? Hej, okej. Okay. Oh! Kom igen! Käppen! Bara ta den! Kom igen! Så! Nej, han är död! Ska jag välja vem jag ska rädda? Jag väljer henne. Självklart. Jag vet inte vem som är vem. Han. Men jag väljer henne. Det är klart. Det är en fegis. Hon kanske kan skjuta den andra också. Alltså med lite tur. Så. Nej, okej. Okay. Sorry. Bye. Oh my god. Om hon hade vapnet så är det klart att vi hjälper henne då. Då har vi större chans att överleva sen. Nej! Kom igen! Kick the baby! Det är hon med skruvmajsen. Ta skruvmajsen! What the fy? Vad gjorde jag för fel? Nej, måste jag spela om hela? Åh, shit. Okej, så. Kan vi ta skruvmejsen hon har nu? Ser du den där? Ta skruvmejsen. Alltså, det är ju precis samma scenario. Hon har en skruvmejsel där. Kommer jag få göra om igen? Jaha, okej, jag skulle springa. Var det så enkelt att jag... What the fy? Hej! I'm not letting somebody else get eaten today. Shit. Especially a good friend. Gubbjäkel. Okej, jag förtjänade kanske, men ändå. Alltså, var det så enkelt att jag glömde springa? Det stod run, men jag trodde det var att någon ropade run, tänkte jag. Så, alltså sprang jag inte. Så typiskt. Så typiskt. Gul suger. Viktigt, man färgkoordinerar. Det var några stycken. Helt nöjd med sig själv. Har vi fått igång radio nu? Bilradio. Säger ju sig själv. Logik, vet ni. Logik. Jaha. Men vi såg inte några zombisar som påminde... Shit. Okej, okay, var det någon som dog eller? Vad hörde jag för ljud egentligen? Jaha, vi får... jag höll på med annat här. De står där. Hey Glenn. Ja, det är inte vad jag menar.
disaster are as follows. Atlanta, stage 9 catastrophe. Augusta, stage 8. I think I need to go. Mm-hmm. To Atlanta. Yeah. I got friends there. And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city. Nej, sounds like nobody knows what's happening there. Troligt att de är döda. A few days ago. Could have gone either way. I gotta take my chances. Mm-hmm. Alltså jag kan tycka det är inte jättesvårt att stänga dem ute egentligen. Från byggnader och sådant. Mm-hmm. Ja, nej, men vi behöver han. Jag ska fega. Maybe. But I'd rather make the wrong call and no than make the right call and not. You guys be safe. Nej, jag respekterar inte alls det. Stanna här. Mm. Kom till saken. Ja. Åh, ditt jäkla. Ja, ja. Och fick vi någon pizza ens? Nej, vad är det för ett jäkla pizzabud? Shit happens, stod det på bilen. Det såg jag i förra avsnittet också. Jag var helt inne i spelandet så att jag tänkte inte på det här. Hey kid. Okej. Close call back there. Thanks for picking me up. No problem. We have to take care of each other. Yeah, we do. Earlier, I mentioned you gotta ask yourself what you're gonna do if Clementine's parents don't show. Yeah, you do. Mm. You think that's gonna happen? Her parents showing up? No, I don't. Nej. Well, I want you to know that I think you've got it in you. I think mm-hmm. you can take care of that little girl just fine. Ja, jag har väl insett att jag måste det. Tyvärr. You got it. Det var någon som pratade för några avsnitt sen om varför jag valde att liksom vara elak som jag har valt. Jag har valt att vara elak och feg. Men det är lite för att få ett annat gameplay jämfört med vad liksom många andra har. För att det liksom inte ska vara samma. Åh, jag är hjälten. Jag gör allt för att rädda alla. Nej, jag gör allt för att rädda mig. I'm okay. Så leder du upp till lite andra scenarier och sådant som folk kanske inte har sett innan eftersom spelet har någon nacken. We couldn't have saved him, could we? I don't think so. Hoppas ni förstår. Pretty fast. I know it's stupid. We just met. And he was such a... It's just that... I think that I liked him. Mm-hmm. You'll be all right. Yeah, definitely. Anyway, I'd rather be alone, I think. Yeah, bra. Mm. I understand. Yep. Wait, Lee? Va? What? What is it? How did you choose... We both needed you. För du hade pistolen. Me. I thought you needed the help. Ah, that makes sense. But it wasn't a choice like that. It was just something I did. Nej, du hade pistolen. I just wish we both could have made it, you know? Me too, Carly. Oj, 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 oj. Ja, han var ju faktiskt det. Jag förstår ju. Han behövde bra hjälp. Hej, hur går det för er kids? Hallå. Han tycker inte om mig. But you know what? He wasn't. Oh, and then Hey Duck, you want to cool it for a minute? Okay, sorry. Han är lite speciell den där. I'm sorry there's not a lot of kids here. No, it's not that. It's I got grabbed again. I was there though. Mm. Igen. Well, and my walkie-talkie broke. Glenn had the other one. Ja, men... It's just a walkie-talkie. Mm? It probably wasn't much use to begin with. Nej. It wasn't just a walkie-talkie. I know it doesn't make any sense. But it's how I used to talk to my mom and dad. Now they're gone. It's gone. Maybe we can find you another one. Mm. I'll just keep this one, I guess. Lee, come here for a second. Oh, let me go deal with this. Oh man, Clementine, another thing. Jäklar vad han babblar. Oj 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 oj. Like my daughter. She's fine. Fine, huh? Well, just fuck you, Lee Everett. That's right. I know who you are. Nej. And I know you're a killer. And you go near my daughter or step on a line once, and
so will everyone else. I know who you are. And I don't give a shit about what happens to you. Han är inte liten, gubben. But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, you watch your ass. Hey, Lee, do you have a second? That's so typiskt. My dad would be dead if it weren't for you. Ja, precis. That guy Doug is dead because of me. Nej. You can't be like that. You're only one man. Mm-hmm. I don't know. We're lucky to have you. Hmm. I hope that's the sound of us winning this thing. Me too. Hey. This motor end's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars. Det lät nästan som en helikopter. We could stay here until the military rolls through. I actually agree with that plan. Me too. We got beds, we got water, and most importantly, we got light. They're worse places to call home. Kan vi verkligen stänga av ordentligt då? You know, guys, I think it's going to be okay. Detta är ju första av flera. Exakt, där gick strömmen. To be continued. Ja, nej, men det är precis vad jag säger. Jag fick en liten prestation där. Next time. Nej, men det ska vi inte se. Åh, jäklar med spoilers. Jag satt och tittade på mobilen för att inte se för mycket. Men de berättar i princip allt som kommer hända i nästa avsnitt. Vilket jag verkligen ogillade. Okej, Carly var ju samma. Jag försöker ju välja annorlunda här väldigt mycket. Jag försöker välja väldigt mycket annorlunda. Alltså typ så som inte alla andra väljer, för det hade varit så förbannat mycket roligare. Men vet ni vad? Vi kör på här. Morgon 17.00 kommer nästa avsnitt. Glöm inte att följa mig i social media och här på kanalen. Och ni har länkar under klippet. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Ha en alldeles fantastisk dag. 17.00 imorgon kör vi igen. Adjö!